fortsätta och så kräver vi en rop på start då. Vi måste se vad den där Charlie-prototypet duger till. Så det är därför de skickade hit en gammal Alfa för att hålla koll på dig. Du är lead, så du drar iväg när du vill. Världens största varningslampa här i kabinen. Det visade sig vara den uppgående solen som gjorde allting orange. Här kör du här Mavericks redo att sätta sig in mot motståndet. Mavericks lägger sig i kurva här. Stycken lågflygande föremål över vattnet. Jag måste bara ställa om min radioknapp. Det är också master mode-knappen för A10, så det funkar dåligt. Jag har uppfattat. Jag går in och tar en titt på fyrgruppen klockan 12 så länge då. Vägen ligger bakom fyrgruppen med helikoptrar. QDS, håll utkik för jag går in med stort kanon. Fix radio check. 5x5. 5x5. Altitude. Kör det mycket av. Tror jag ser dig, Pagan, som skjuter helikopter. Så ja, jag drog av en salva på en av dem.
Pengaren är nere, helikoptern fick mig. Pinsamt. I'm sorry, what? Alltså de är farligare än vad man tror. Kvar, jag är på väg in. Fox 2. Här fix Fox. Jag lyckades med bedriften att skjuta två robotar av någon konstig anledning. Ja, där fick jag för min stora chef, för nu sätter de en hel del hål i mig också. FX Fox 2. Han flyger fortfarande. Nu ser jag dig. Och systemen verkar fortfarande funka, så jag är fortfarande i detta. Målrapport, Batumi, målområde. Dimman verkar ha lättat något över målområdet, vilket gör att synligheten har ökat med cirka 35%. Det ligger fortfarande spridda dimbankar kvar över vissa delar av målen. Fortsätter anfallet. Shooter, är du låst nu? Svar ja. Body spike, body spike, body spike. Ja, perfekt. Det är så mycket sökrader här, så jag tänkte inte på det. Sekundära explosioner i närheten där Maverick-roboten slog ner. Vi fick valuta för den roboten i alla fall. Luftvärnsfordon är nedkämpat. Bra jobbat.
måltavlor i närheten av skogsdungen där. Jag går in med attackraketer. Status på Charlie. FX, eller har du stängt av radio för reparationen? Någonting skjuter mot pegen, någonting skjuter mot pegen. Raketer är väg mot skogsbrynet. Jag tror jag kan ha avrått dem från att skjuta mot folk mer. Tack för det. Jag tror att de ska få en gåva till också. Jag går in med CBU. Fick starta om i Cobaletti. Jag hade lite taxiproblem efter att jag hade landat. Kvitteras bomb på mål. Jag går in för att fälla en till. De var lite ohyfsade och sköt lite på, sköt ytterligare på mig. Så jag tror att vi behöver få fram budskapet lite starkare till gruppen i skogsbrynet. Reagan, gå in. Det var inte någonting som sköt mot den här gången i alla fall. In mot skogen för att se till att det förblir på det viset. Bomb iväg. Nästa målområde finns bakom. Om du ser båda bränderna så pekar de ungefär som en pil till nästa målområde som ligger precis bakom. Lite mer öppet. Jag tror det är en artilleribataljon. Jag går in med automatkanonen och ser om jag kan markera ut X marks the spot. Rifle. God verkan i målet. Pull up. Pull up. Altitude, altitude. Altitude, altitude. Pull up, pull up. Till.
Dragon går hem och laddar om för lite markmål. Kvitt deras. Pull up. Tjuren har visuellt på möjligt sekundärt målområde. Jag går in med automatkanon. Pull up. Altitude. Målområde 3 brinner. Pull up. Altitude. Ytland har några nya hål i sig, men jag verkar ha satt lite hål i en fientlig infanteribataljon, ser det ut som. Tjuren fick ta emot ett robotskott där och är nere för räkning dessvärre, så det gick sådär.